Första söndagen efter 13:e dagen. Dopet, ja, det kan man inte prata för ofta om. Och vi predikanter, vi gör det därför gärna och vi gör det därför ofta. Men två gånger per år så påbjuder kyrkoåret oss att särskilt göra det. Dels den här veckan och dels under sommaren på första söndagen efter trefaldighet. Den här veckan gör vi det med fokus på Jesus och till sommaren gör vi det med fokus på dig och mig och ditt och mitt dop. Matteus evangeliets 3:e kapitel. Sedan kom Jesus från Galileen till Johannes vid Jordan för att döpas av honom. Men Johannes ville hindra honom och sa, det är jag som behöver döpas av dig och nu kommer du till mig. Jesus svarade, låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten. Då lät han det ske. När Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himlen öppnade sig och han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sa, detta är min älskade son. Han är min utvalde. Sverige behöver mer moral och etik. Sverige behöver mer kristendom. Det där hör man ibland. Och även om jag är den första att slå en trumvirvel för kristendomen som alla tiders allra bästa levnadsregel, så missar den där önskan om mer moral och etik i någon mån målet. För är det något som kristendomen inte är, så är det en samling unika etiska regler. Sådana finns det många av i Bibeln. Och sånt talar Jesus ofta om. Men det till trots är det inte för levnadsreglernas skull han kommer till oss. Han kommer för att radikalt och från grunden bygga om våra liv. Förtydliga bandet mellan Gud och människa. Och i sig själv förena det till ett, en helhet. Han säger inte, tänk som jag. Utan motta samma dop som jag döps med. Och dela mitt liv. Inte bara med ditt intellekt, utan med hela din kropp. Minns hur det är med relationen mellan Guds ande och vattnet, just det. Redan i skapelsen hovrar Guds ande över vattnet innan Gud talar. Talar och ger namn åt det som han frambringar. På samma sätt vilar Guds ande över dopets vatten. Och på samma sätt talar Gud, lånar prästen sin röst till Gud i orden om att den som döps, den gör det i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Ja, i dopet skapar Gud något nytt som inte fanns där innan. Något nytt som du och jag sen får ett helt långt liv på oss för att upptäcka. Du och jag. Och hela samhället mår inte bara bra av att tänka i enlighet med Jesu tankebanor, i enlighet med hans moral och etik. Det mår vi bra av. Men vi behöver också låta hela vår kropp genomlysas av hans heliga ande. Inse att våra omhändertagande händer är Guds händer. Vårt lyssnande öra är Guds öra. Vårt seende öga är Guds seende öga. Vi behöver minnas att Gud lever i sin tid, inte ovan eller bortom den. Kärnan är densamma genom alla tider. Uttrycket är ett annat. Etiken och moralen är densamma, men formen och tilltalet är ett annat. Kristen tro är inte så mycket psykisk som fysisk, om det vittnar dopet. Och det gör det. Så att man blir våt in på bara kroppen.